Rx är lika med 12. X är lika med 12. Lösning till ekvation. Så vi måste, ekvationen är x dividerat med 4. Subtraherar med 1 är lika med x. Subtraherar med 7. Den här är vår vänsterled. Och det här är vår högerled. Som jag skriver kanske vänsterled först. Förlåt. Vänsterled i annan färg. Så är jag x dividerat med 4. Subtraherar med 1. Som motsvarar. Vi har x som är 12. Ser ni så där? 12 dividerat med 4. Subtraherar med 1. Är lika med. 12 dividerat med 4 är 3. Subtraherar med 1. Så får vi 2. Höger led. Nej, den annan penna kan jag använda. Höger led. Så får vi x subtraherar med 7. Som är 12. X är 12 minus 7. Så har vi 5. Svaret är nej. Varför det? Därför att vänster led är inte lika med höger led. Ni kan också lösa på annat sätt. Här har vi x dividerat med 4. Subtraherar med 1. Är lika med x minus 7. Den minsta, den här, om man kan skriva om den som 0,25 x subtraherar med 1 är lika med x subtraherar med 7. Den minsta är den här, så det är den som jag ska göra det till 0. Subtraherar 0,25 x, då har jag, den här blir 0, så har jag minus 1 är lika med x subtraherar med 0,25, alltså en hel, subtraherar med en fjärdedel, så blir det 3 fjärdedelar, 0,75. 75. X subtraherar med 7. Okej? Okay. Jag vill inte ha 7 där, så där är jag både led med 7. Så är det 6 är lika med 0,75x. Kom ihåg att 0,75 är samma sak som 0,75 är samma sak som 3 fjärdedelar. Så vi använder den. 6 är lika med 3 fjärdedelar x. Om vi multiplicerar båda led med 4. Med 4 där. Så att vi har 12x dividerat med 4 är lika med 24. Så den här. Blir bara 3x. Är lika med 24. Och sen dividerar båda led med 3. Med 3. Så har vi x är lika med 6. Så när x är lika med 8. Det var inte 6. Det var tur att jag såg den. Det ska vara 8. Ska vi titta nu då? Vänster led igen. Så har vi x dividerat med 4 subtraherar med 1 som ger oss 8 dividerat med 4 subtraherar med 1. Så får vi 8 dividerat med 4 är 2. 2 minus 1. Så får vi 2. Får vi 1 naturligtvis. Så, hur tänker jag? Höger led är x subtraherar med 7. Är lika med x är 8. Subtraherar med 7. Då får jag också 1. Då den här det rätta värde på x. Därför att höger led. Eller vänster led. Är lika med höger led. Den skulle gälla hela tiden.